Hjärtligt välkomna ska ni vara till avspelare för spelare den här gången med fullt fokus på VM-kvalet som drar igång på söndag. Och jag säger varmt välkomna till Thomas Wilbacher, Kristoffer Svanemar och Daniel Olen Klint. Tack, tack, tack. Olen, det känns väl som att vi återigen ska in i ett riktigt kval. Alla kunde ju komma till EM i somras, men nu är det tajta om platserna. Ja, så är det. Det är ju bara gruppettorna och åtta av nio tvåor som har chansen. Gruppettorna går direkt till VM medan de här åtta grupptvåorna får kvala. Och det finns en hel del lag som vill tillbaka in i mästerskapen. Så är det verkligen, och det är många lag också som är på väg mot en ny start efter ett misslyckat EM-kval eller ett EM-slutspel. Så det är ett intressant kval. Intressant är väl bara förnamnet också när vi pratar Janne Anderssons första landslagstrupp. Tror du skulle säga Holland, som dels det Svanemar sa och dels det Daniel Olen Klint var inne på också. Det är många lag som nystartar, och matchen då mot Holland blir ju direkt en nyckelmatch för Sverige. Det är det som är så intressant också. Nu har han haft väldigt kort tid på sig, Janne Andersson. Jag har sett man har ju följt det här landslaget, det här nya trevliga landslaget som har en väldigt nära kontakt med media. De har varit ute och åkt ribbåt, de har grillat ute i skärgården. Det är mycket så här trevliga aktiviteter. Det är väldigt mycket party Janne över det här landslaget. Positiva vibbar, och jag menar, det behöver ju liksom svensk landslagsfotboll. Men återigen då, det är upp till bevis i första matchen, för den kan betyda om vi går vidare till VM eller inte. Ni har ju såklart koll på att Zlatan, Kim Källström och Andreas Isaksson är vissa kuggar som har försvunnit. Olen Klint, någon spelare du är lite extra spänd på att följa i detta nya Sverige? Ja, men jag antar att Jan Andersson kommer att ge sina gamla spelare i Norrköping chansen. Vi har ju både en Nyman och en Kujovic, två anfallare som är med i truppen, och det ska bli intressant att se om Janne vågar spela in någon av dem redan från start. Om vi tittar till gruppen då, som heter Grupp A, så finns ju där Luxemburg, Vitryssland och Bulgarien, men framförallt Frankrike och Holland. Svanemar, där Holland, överskattar vi dem? Ja, namnet skrämmer ju, men tittar man på truppen så är det inte det gamla Holland med Snyder-klass när han var som bäst, utan det är väl Daley Blind som får bära liksom den stora stjärnstatusen här, och det är väl kanske inte en av världens bästa mittbackar, så att ska vi gå vidare så är det Holland vi ska slå snarare än Frankrike. Ja, men samtidigt så här, Snyder-klass, vi kan ju gå tillbaka hur långt som helst, Cruyff på 70-talet, 80-talet, laget 88 som vann EM, alltså det är ett Holland som alltid har varit med och slagits om medaljerna i de stora mästerskapen. Här har vi ett Holland som då, om vi bara backar bandet kort till EM-kvalet, som hade det riktigt tufft då i en grupp med Tjeckien, Island, Turkiet, de tre lagen som gick vidare. De kom fyra i den gruppen. Och det är inte en slump. Det är inte bara att det var en kollaps just under EM-kvalet. Utan det är ett svagt Holland. Och dessutom oerhört kritiserade. De spelade träningsmatch dagen innan vi spelade in det här. Igår alltså. Då var de utbuade redan i paus. Så ska man bli, man förlorar mot Grekland hemma 1-2. Ja, det ska man absolut bli på alla sätt. Men det som du säger, saknas nyckelspelare. Var är alla Cruyffare? Var är Van Basten, Schüllit, Koeman och så vidare? Det... Robben finns ju, men han är ju i sjukstugan för tillfället. Mm. Och det är ju heller ingen slump. Han har ju en väldigt skadeförföljd karriär, och det har väl accelererat de senaste åren. Så att undra hur många matcher vi får se Robben i det här kvalet. Sliter med generationsväxlingen. Missat EM, det har varit väldigt stormigt på tränarbänkarna. Marco van Basten, din gamla hjälte, han lämnade ju hipp som happ här i dagarna. Och som sagt, förlust i genrepet mot Grekland. Daniel, tycker du att 2,50 på Holland som gruppvinnare kontra Sveriges 10 är lite för skevt? Lite för skevt, men den största skevheten här, det ser jag på Frankrike. Nu kanske jag hoppar lite grann här, men jag tycker att oddset på Frankrike 1,80 är... jag har frågat producenten tre gånger här om han har skrivit in rätt odds, för att ett Frankrike med den bredd och spets de har, ett väldigt bra EM, inga problem i truppen efter det, det verkar vara harmoniskt. Mot det här Holland som du var inne på som har stora bekymmer, mot det här Sverige som ju inte kommer att vara speciellt bra redan det här första året med Janne Andersson. Jag hävdar att det här oddset på Frankrike till 1,80 vinnargruppen är oerhört bra. Jag skulle vilja hävda att det är ett maxspel så som jag mäter mina insatser.
Första spelrekommendationen alltså. Frankrike att vinna grupp A till 1-80. Ett Frankrike som till och med kan spetsas ytterligare med spelare som inte var med i EM. Ja, så är det verkligen. Man hade ju Varane skadad som var key i hela kvalet. Och så Benzema som har varit i en frysbox. Kevin Gamero som ska växla upp och nu gå bredvid Griezmann. Så de kommer ju spela ihop sig redan i klubblaget under en längre period. Så att det är ett Frankrike som var i EM-final och fortfarande har mer att ge och är på väg framåt. Så att, absolut. Det stämmer ju. Nu vet vi, Jogi Löw har ju pratat länge om att det här tyska landslaget ska vara som bäst 2018 i just VM i Ryssland. Man kan ju verkligen argumentera för att det här franska laget inte skulle vara som bäst under det här mästerskapet som precis var nere i Frankrike, utan snarare då i VM 2018. Många spelare, vi pratade till exempel om Paul Pogba, nyckelspelare som har 2-3 växlar till, alltså i utveckling, innan han är står på sin topp så att säga. Helt övertygad om att Frankrike också kommer göra ett bra kval. Såg matchen mot Italien, de vann 3-1 här i generalrepetitionen. Man märker att det är redan taggat. Man märker att de är på tå inför den här första matchen. Och dessutom så kommer man ju slippa den här kolossala pressen som var på ett hemma-EM. Man har dessutom många spelare som vi inte ens nämner. Martial, Umtiti som har gått till Barcelona. Så att det kryllar av klass i det här laget. Så 1-80, det ryggas alla dagar i veckan här. Om vi vänder oss då bara till matchen Sverige mot Holland på tisdag. Du kallar det för en nyckelmatch, men om vi pratar spel, är det en match vi undviker? Ja, det är det. Holland är ju den främsta anledningen till det, för att jag vet inte riktigt vart man har det här. Förlorade genrepet mot Grekland med 2-1. Grekland som gjorde ett uruselt kval. Många spelare som också Robben out, så att man vet inte riktigt vart man har det här Holland. Och man vet ju framförallt inte vart man har Sverige med utan Zlatan, ny förbundskapten. Visst, det är tjo och tjim och verkar vara god stämning, men vad kommer det resultera i på plan? Nej, svår match. Du sitter tom pre också. Jag gör det. Lite inne på att båda lagen här är väldigt rädda att förlora. Det är Jan Anderssons första landskamp. Holland i det här läget är nog ganska nöjda med en poäng. Så att, lite grann sneglar mot ett underspel eller mot krysset. Men jag vill nu se lite grann i matchen och kliva in live. Så. Det som talar för det dessutom, förutom den här rädslan att förlora, är ju att Lars Lagerbäck har ju lagt sin liksom, hand över det här landslaget. Och backar vi bandet och kollar på hur Lasse Lagerbäcks svenska landslag har kvalat sig till mästerskap tidigare, så har det inte varit genom något skönspel direkt, utan det handlar om att säkra bakåt framförallt. En viss Pontus Jansson dömde ut Hamrén när det gällde det taktiska och har då omvänt sagt att taktiken här nu under Jan Andersson har varit väldigt, väldigt noggrann och pedagogisk, så att det är mycket som talar för att Sverige har en bra defensiv redan från start. För protokollets skull så ska vi också såklart nämna Luxemburg, Vitryssland och Bulgarien, men det är väl ingen som tror att de ska ha någonting med avancemang att göra här? Nej, de ska inte ha någonting med avancemang att göra, men det är tuffa bortamatcher både i Bulgarien och i Vitryssland. Det är inga 3 poäng som man bara åker och hämtar. Kanske framförallt mot bulgarerna, även om det här bulgariska landslaget är långt från det som vi mötte i VM 1994. Det finns inga riktigt stora stjärnor, men det är ett fotbollsland Bulgarien, det är ett stort land och ja, men de kommer i alla fall vara med och ta poäng i toppen. Vi tar med oss 1-80 från grupp A, alltså att Frankrike ska vinna den, när vi sen rör oss vidare mot grupp B. Grupp B då, som handahåller de europeiska mästarna Portugal. Hur chockad blev du när Cristiano Ronaldo fick lyfta den där bucklan i mitten på juli? Jag blev lite chockad, men jag blev ännu mer chockad när det var Eder som avgjorde. Vem såg den komma? Ni som har hängt med oss här genom åren vet att vi kanske inte har tokhyllat honom. Så att, det var en liten överraskning att Portugal kunde vinna. Det inledde ju lite sisådär. De hade ju svårt att vinna matcherna i början. Det var ju ett antal raka kryss, men all heder till Portugal. De spelade bra och var värdiga vinnare. Går in som stora favoriter här nu, 1,60, men det känns faktiskt intressant tycker jag ändå. Mm, verkligen. Värst emot framförallt... är väl Schweiz? Ja, men exakt. Och det är framförallt när man kollar på motståndet. Mm. Det här är inte en speciellt tuff grupp. Schweiz, som vi hyllade inför VM 14, hade ju en generation av fotbollsspelare då som faktiskt pikade. Nu är inte de lika bra. Deras karriärskurvor går neråt. Så man ska se upp lite med Schweiz här tycker jag. Sen så har vi till Ungern som visserligen tog sig till Frankrike och gjorde det bra där, ska sägas också. Tog sig vidare från gruppen. Men som också måste generationsväxla här nu. Och
det är inte en generation ungrare som kommer upp som är super super bra. Vi har en kille i Bologna som heter Nodge som verkar jätteintressant och som ska bli kul att följa i Serie A, men det kryllar inte av potentiella superstars i Ungern direkt, och generationsskiftet emot också. Och sen är det ett gäng ganska dassiga lag. När du och jag pratade i Schweiz inför inspelningen här så radade vi upp spelare som verkligen är på väg neråt. Ja, det är ju ett gäng spelare som var väldigt intressanta när de var runt 25. Jag tänker på Inler, Dzemaili, den Berami, den typen av spelare. Men de fastnade ju någonstans, de nådde inte riktigt hela vägen. Nu har man visserligen en Xhaka och man har en Ricardo Rodriguez på vänsterbacken som fortfarande håller väldigt hög nivå. Men för att man ska rubba Portugal, nej, så bra är man tyvärr inte längre. Ett Portugal som i sin tur har generationsväxlats på ett väldigt bra sätt. Ja, men de har gjort det och det har slagit väl ut, inte minst med EM-guldet. Men det ser också bättre och bättre ut för det här portugiska landslaget. Och jag tror att alltså rent spelmässigt och så här, kunna dominera matcher som ett stort landslag ska göra. Jag tror man är på väg dit och jag tror att man kommer kunna göra det redan i kvalet. Här. Ja, men lite grann som vi pratade om Frankrike så har ju även Portugal ett gäng spelare som redan är väldigt bra men som är absolut har fler nivåer till i sig, som Renato Sanchez som värvades av Bayern München och som verkligen visade i EM att han kan bli en världsklass mittfältare, och vi har William Carvalho och vi har två ytterbackar, Eliseo och Cedric som går och verkligen är moderna. Och såklart, Mario, Adrian Silva. Precis, precis. Och så har vi ju såklart Cristiano Ronaldo också. Så det är vi pratar om de regerande Europamästarna, så det är klart att det är ett bra lag men som fortfarande kan bli ännu bättre, för som Ole Klint var inne på, de hade lite problem att vinna matcherna. Här kan man ju inte kryssa sig fram till VM, utan det krävs vinsten, men de har en nivå till i sig. Cristiano är nog ganska sugen på att vinna den här kvalgruppen för att kanske spela sitt sista VM också. Mm. Sen får han ju en hel del skit, men där bak finns ju också Pepe som vi håller väldigt högt. Tycker ändå att det gått någorlunda rätt håll för Pepe. Han har ju varit väldigt grisig i sin karriär och det finns en del kvar i honom, men tycker han är någorlunda städad för tillfället. Ni har ju själva, grupp B ska ju bara Portugal vinna, och därför bygger jag på Ole Klints Frankrikes spel genom att göra det här till en dubbel. Frankrike att vinna grupp A och Portugal att vinna grupp B. Den dubben ger 2,77. Är du min ryggsäck på den? Fundera lite. Mm. Du ser trots allt väldigt bestämd ut. Ole Klint vet det, han har ju ryggat för. Det har gått bra. Jag hakar på. Bra. Vi rör oss vidare mot grupp C. Ett C som verkligen stryks under av hela VM-kvalets största favorit. Det är Die Mannschaft, Tyskland, som... Ja, de kan väl inte vinna den här gruppen? Nej, Tyskland är ju bäst i världen på att kvala. Här kommer det kommer ju köras över och det kommer säkert bli vinster som är tvåsiffriga mot San Marino framförallt här. Så att, i den här gruppen så är det nästan full pott på Tyskland, kan jag säga. Men visst var vi lite besvikna på Tyskland i EM? Ja, lite grann. Något sämre än vad vi hade trott var det väl ändå till slut. Men det är väl landet utan generationsväxlingar. Det kommer ju hela tiden lovande spelare och de fasar in dem lite snyggt efterhand. Så att det är ingenting som talar mot Tyskland här, tycker jag. Allting känns bra utom oddset nere på 1-12, så det är inget att spela. Men Tyskland ska bara vinna den här gruppen. Andra platsen känns det som att Tjeckien, Norge och Nordirland kommer göra upp om. Hur värderar du de här tre lagen? Ungefär så som oddsen, även om jag tycker att Tjeckien är lite för låga. Visserligen jätteimponerande att de vann sin EM-kvalgrupp. Visserligen då mot, som vi vet om, ett Holland som inte var speciellt bra. Turkiet också som hade stora problem i inledningen. Men att de ska vara så här bra, stå så här långt ifrån Norge och Nordirland oddsmässigt tycker jag är lite skevt faktiskt. Jag vet inte om ni håller med. Jag håller med. De har ju tappat, de har ju gjort sin generationsväxling och det är många spelare som man inte riktigt känner igen och har koll på. Många som spelar i Sparta Prag och liknande. De hade ju Tjeckor och Sitschke att vila tillbaka på. De två gubbarna som har liksom burit det här laget och varit som pappor har ju lagt landslagskarriären på hyllan nu. Så att nu står de på egna ben och det gör ju också att jag tycker också att 8 gånger pengarna, det borde kanske vara lite högre där. Och framförallt det där platsoddset 1,15 framstår ju som väldigt, väldigt lågt om vi nu spekulerar att Tyskland är tämligen klara att vinna. Står inte riktigt hur de har tänkt här. Det känns alldeles för lågt med 1,15 och bara då var
eller bara kunna vara ett av två. Ja. Förbundskaptensskifte och ett slätstruket EM också. Ja, men exakt. Och sen förbundskaptensskifte tror jag är liksom nästan grunden i ett avslag på Tjeckien. För det tjeckiska landslaget, om man säger succén att ta sig till EM, byggde på var i kollektivet, precis som Sparta Prag till exempel. De tjeckiska klubblagen tagit sig vidare i Europa League framförallt då, genom att vara väldigt starka kollektivt. Nu ska man då bygga om och bygga nytt. Då tror jag ändå att man kommer få det tufft att liksom klart ta den här andra platsen. Kollar man på Norge så är man inte jätteimponerad. Sen vet vi att alltså, de skandinaviska lagen brukar ofta vara med länge i alla fall i kvalgrupperna och hota om att ta en av de här första två platserna. Norge som alltså föll mot Ungern i playoff? Ja, men ja precis. I playoff, ja. Jag tror du skulle säga att de föll i träningsmatchen genrepet inför första VM-kvalmatchen. Det lägger jag inte speciellt stor vikt i. Sen gjorde man två plattmatcher mot Ungern. Men vi pratar om att det är... någon form av revanschlusta i Holland och sånt där. Det är klart att det finns revanschlusta i Norge också. Och så kassa är de inte som ska stå i 36 gånger pengarna. Det tycker jag verkligen inte. Jämför man med Nordirland, om man bara kollar på pappret, så är det inte jättestor skillnad. Jag höll Nordirland på pappret i EM som kanske sämsta laget. Nu tog de sig vidare till den här åttondelsfinalen, förlorade mot Wales och så vidare. Men nej. Jag tycker att det känns lite skevt här faktiskt. Det är nästan så att man lutar åt något spel på Norge och Nordirland om det skulle vara någonting. Men är det någon som än vill smyga in ett skyttekungsspel på Will Grigg? Det skulle vara om Lafferty lägger ner. Nu var ju han fortfarande aktuell för att spela liksom Serie A. Det var lite snack om honom här senast. Och Will Grigg har ju öst in mål i öppningen här i den engelska ligan. Kanske är dags då för tronskifte i det nordirländska anfallet, att han äntligen får spela Will Grigg. San Marino ger vi inte mycket för här. Det är ett blåbär som lär förbli ett blåbär. Men Azerbaijan, det är väl inte bara att åka till Baku och hämta tre pinnar? Nej, verkligen inte. Det har vi sett på slutet. Generellt sett, de sämre lagen har blivit bättre. Vi såg Färöarna tidigare, spöade Grekland borta. Visst, ett kast Grekland, men de gör det väldigt, väldigt svårt där ute på Atlanten. För alla lag egentligen som kommer dit, även de största, ska jag säga. Så de tar mer och mer poäng i kvalen. Samma gäller Azerbaijan. De kommer säkerligen ta en del poäng i den här gruppen. Men alltså inga spelrekommendationer för långtidare i grupp C. Grupp D är vad vi i den här studion kallar ett getingbo. Kristoffer Svanemar, håller det som hela VM-kvalets jämnaste grupp? Ja, det gör jag absolut. Och jag vet inte riktigt om Österrike kan kanske vara favoriter i den här gruppen med tanke på hur de betedde sig i EM-kvalet. Däremot hur de betedde sig i EM så förstår man ju att de numera rankas som det tredje bästa laget i den här gruppen. Serbien vet man ju aldrig riktigt vart man har. Får de ordning på sin talang, då kan de gå igenom den här gruppen. Men vi vet också att det är väldigt lätt till kaos där nere. Så att, ja, det är en mycket jämn grupp, ja, där. Det är som du säger, man tar lite Serbien med en pincett efter allting som har hänt, men det har också varit kaos vid sidan av planen. Precis. Nu känns det som en grupp som kanske kommer vara lite lugnare borta matcher och så vidare för Serbiens del just den här. Men kollar man bara på pappret, jag vet inte om du håller med Dalen, men då tycker jag ändå att Serbien är det starkaste laget. Jo, det finns det högsta nivå. Sen vet vi att Serbien ibland inte riktigt får ihop lagsammanhållning. Men får de det så håller jag med om att det är bästa laget på pappret. Och tittar vi på Wales som man har gjort som favoriter så där är det ju fortfarande Bale framför allt och sen Ramsey i andra hand som ska göra det för Wales. De gladde oss mycket under EM. Det var ju ett härligt lag att se. Men går man igenom den där EM-turneringen som Wales gjorde så tycker jag att man gör ett helt okej gruppspel, tar sig vidare. Sen slår man Nordirland i åttondelsfinalen, gör en riktigt bra match mot Belgien men har sen ingen chans i semin. Så det är ju en riktigt bra match man gör under den här turneringen och det känns som att det ger, det ger lite för stora vågor på vattnet. Det är så här det har sett ut i Wales. Alltså, du nämner Ramsey, du nämner Bale. Du måste ha matchvinnare i lagen för att vinna de matcherna som står och väger. Och det var det som kännetecknade kvalet till EM. Och det var också det som kännetecknade Wales i både gruppspelet och i slutspelet, tycker jag. Sen orkade man inte i semifinalen. Men det är klart att det är en faktor för att Wales ändå ska stå hyfsat lågt här. Att man har de här matchvinnarna som höjer sig när man kommer till landslaget.
sen ändå så känns det på ett sätt känns det lite skevt att se Wales högst upp där med Serbien och Österrike Irland bakom. Ja, man vill inte, det är det jag menar, man tittar det, ganska liksom mycket på att de var faktiskt i semifinal i EM. De skulle ju kunna komma fyra i den här gruppen. Precis. Jobbigt spel om Bale skadar sig här om en vecka. Verkligen. Vi såg Irlands gyllene generations sista spelare. Robbie Keane tackar för sig i landslaget med ett supermål tidigare i veckan med ett supermål. Irland, vart lämnar vi dem efter Robbie Keane? Det är ju ingen jättebra fotbollsnation. Däremot så vet vi att det kommer ju, vi har varit inne på det med andra lag också, att du åker ju inte till Irland och hämtar 3 poäng. Det är svårt att göra det. Det är fortfarande, de har ju kämpaglöden och det är den de lever på. Personifierad av John Walters. Exakt. Så att det är inte lätt att åka dit och hämta poäng, men samtidigt så de ska inte kunna gå vidare från den här gruppen. Det är för många lag som är bra här. Och Serbien, det är det bästa laget i den här gruppen enligt mig. Irland ska, de kommer nog sluta där någonstans runt 4. Och vi sneglar väl lite på Serbien vinst. Jag gör det i alla fall mot just Irland. Ja, men jag har lagt ingen maxinsats som Olen hade tidigare här, men lite under medelinsats då på att Serbien ska vinna den här gruppen till 3-25. Visst, det kan tyckas vara en liten chansning på att de verkligen ska få upp det här, men jag tror att liksom motivationen är så stor nu. Man har gått igenom så många kriser i det här landslaget att man har lärt sig någonting. Jag vill ändå få det till att man har gjort det. 3-25 och vinna gruppen. Jag tror att det kommer sluta med att Serbien vinner, Österrike 2 och sen så Wales och Irland slåss om den här tredje platsen som egentligen inte betyder någonting, men ändå. Men Serbien att vinna till 3-25 tar jag pre här. Och Serbien att vinna mot Irland i premiären till 2-05. Tar jag gärna också. Jag vet inte, jag har inte spelat det än, vi pratade precis om det, men jag tycker att det är ett bra odds på ja, det är inte jätteroligt att åka till Serbien heller, men jag är inne också som Thomas att jag tror att man till slut har lagt det här strulet bakom sig och jag tror att man har ganska rejäl revanschlust efter att man känner sig inte nöjda efter EM-kvalet. Framförallt om man lärt sig någonting om allt det här. Exakt, och man har förstått att man behöver faktiskt agera som ett lag för att vinna. Det räcker inte med att ha bättre lag på pappret, utan man måste spela om det också. Jag ryggar 2-0-5 i premiären. I myllan av jämna långtidsspel har vi inga rekommendationer från Olin Klint? Nej, jag tycker det är många frågetecken i den här gruppen. Jag står över och spelar. Då gör vi så att vi rör oss vidare mot grupp E istället. En grupp E där vi hittar bland annat våra grannar på andra sidan Östersundsbron, men framförallt Polen som har Robert Lewandowski men så många spelare fler. Ja, det är ett lag som verkligen är på gång. Ni som kollade på vårt program innan EM hörde ju Thomas prata väldigt gott om Polen. Nu är de dessutom en nivå till skulle jag säga. De har många spelare. Lewandowski är redan klass, men centrallinjen rakt igenom är Szczęsny eller Fabianski i mål. Kamil Glik mittback. Krychowiak som har lämnat Sevilla för PSG och Lewandowski längst fram. Redan där så är det riktigt hög nivå. Sen finns det spelare att fylla på med i Grosicki, Zielinski, i Kapustka, i Milik. Så att det är spelare det som här verkligen är på väg framåt. Ja, men precis, verkligen. Nu nämner du ju två spelare från ditt Napoli. Så Zielinski som tror en utköpsklausul på 65 miljoner euro. Vi har Milik som har börjat måla direkt här i Serie A. Det var viktigt för honom. Han skapade mycket chanser under EM, men satt ju inte dit bollarna, så att det var nog en bra start för honom för att göra mål direkt. Exakt, och i den holländska ligan så har han ju fullkomligt öst in mål. Så att det är ju en målskytt alltså, och fortfarande ung. Får han allting att stämma, så som det verkar i alla fall här i inledningen, då kommer han ju också kunna kapitalisera på det i landslaget, det som han gör i klubblaget. Liksom Zielinski som har fått en stor roll i ett Napoli som slåss om ligatiteln i Italien. Säger en hel del om de två talangerna. Det här polska laget, super. Unisont överens om att Polen är gruppens bästa lag? Absolut, och oddset är 2,70. Nu försvann oddsen bakom oss, men de kanske kommer tillbaka. 2,70 tycker jag är intressant. Tittar vi på skillnaden mot Danmark till exempel, så vet vi ju att det danska landslaget inte håller speciellt hög nivå för tillfället. Så att, 2,70 på Polen med en bra mix av äldre spelare och yngre spelare. 2,70 att vinna eller var 1-2 att en 55 gillas. Och vill man även spela i första omgången så tror jag att man vinner ganska enkelt borta mot Kazakstan. Som vi sa, både Lewandowski och Milik har inlett säsongen bra och det ska man bara lösa.
Visserligen bara 1,45, men jag tror det är en väldigt bra chans. Svanemar backar upp 2,70 till att vinna gruppen. 2,70 tar jag faktiskt alla dagar i veckan här. Jag tycker inte att Danmark, som ska vara den största utmanaren, är tillräckligt bra. Man har Christian Eriksen som den stora stjärnan, och vi såg i playoffet mot Sverige att han är lite för ensam i det där danska laget. Man har fortfarande några spelare som var intressanta, som snackades upp väldigt mycket, som Pione Sisto, Höjbjerg, Victor Fischer. Men de har gått till Middlesbrough, Celta Vigo. Det är inte tillräckligt bra för att kunna utmana det här Polen. För Polen har en stark elva, men de har också fler spelare på väg in. De har bra spelare på bänken. Så att Polen till 2,70, det tar jag alla dagar i veckan i den här gruppen. Ja, alltså dessutom Danmark 1,65 på plats är ju långt från intressant. Dessutom sätter du väl ett stort frågetecken efter Christian Eriksen i den här rollen som du pratar om, som matchvinnare. Helt rätt. Absolut. Så är det. Och här ska man också se upp för Montenegro. Nu var de inte, jag tycker inte de fick ut liksom maximalt av den nivån som jag ändå tycker att de borde kunna hålla i EM-kvalet, som alla känner till spelar i samma grupp som Sverige. Men man har fortfarande många klassspelare, och det finns också en bredd i Montenegro. Det finns också en fotbollstradition i landet, så att, som gör att det hela tiden kommer upp bra spelare. Så Montenegro som fjärde rankad, de är långt från liksom jättemycket sämre än Rumänien och Danmark. Rumänien var ju det laget som släppte in minst antal mål i EM-kvalet senast, men det känns väl också som att de var i den sämsta gruppen. Nu ska väl inte Rumänien kunna hota om en direktplats? Det är klart de kan hota med tanke på hur motståndet ser ut. Alltså i övrigt. För de matcherna räknas ju också såklart. Men ja, nej. Man vet ju inte riktigt vad man har Rumänien heller riktigt. Det är liksom återigen där. Rumänsk fotboll, inhemsk fotboll har hamnat på efterkälken. Det har också gjort att man får liksom inte fullt ut av den talangen som kommer upp. Mycket talang försvinner i den inhemska fotbollen. Få exporter också som verkligen lyckas. Vilket gör att ja, Rumänien anno 2016 är långt från de fornstora dagarna på 90-talet. Kan man summera att det är en väldigt svag grupp och att Polen definitivt borde vara större favoriter. Mm. Men vi rekommenderar i alla fall Polen att vinna grupp E till 2,70. England gjorde ett helt prickfritt kval till EM 2016. När vi nu kikar på grupp F så är man återigen stor favorit till segern. Är man kanske till och med lite för stor? Ja, både och. Som du säger, man har gått bra i kvalen de senaste åren, men det sticker ut lite här att Big Sam, Sam Allardyce, kommer att träna laget, och man kommer även ha målvakt som står i Torino. Det var hög odds på det för någon månad sedan. Så att, visst finns det vissa frågetecken även för England. Hur fräscht känns det att man ersätter Roy Hodgson med Sam Allardyce? Retorisk fråga. Superfräscht. Nej, det känns... jag ska inte säga att det känns som att man går tillbaka, men man stod i alla fall kvar på precis samma ruta som man stod i EM och efter EM. Man kan liksom inte förvänta sig någonting nytt med det här engelska landslaget. Jag tror att många engelsmän hade hoppats på någonting annat. Men vi förväntar väl oss att en del nya unga spelare går in och tar nyckelroller? Ja, en viss generationsväxling kommer det garanterat att bli. Men för att summera på din första fråga, så 1,35 är i alla fall ingenting jag spelar till. Absolut inte. Där bakom då, Slovakien. Det känns väl som att de till 1-2 plats på 2,05 har någonting där att göra, Slovakien, som vi imponerades mycket av i EM. Ja, absolut. Det var ett slovakiskt lag som gjorde det bra och som spelade ganska trevlig fotboll. Det är ju min gubbe Marek Hamsik som styr och ställer där. Men frågan är om inte Slovakien också var på sin allra högsta topp nu under EM. Jag ser inte så många spelare komma och fylla på det här. Och det kan finnas lite oro till att det är en mättnadskänsla nu. Att Marek Hamsik och resten som Skertel, de känner att det här VM kanske är lite långt borta. Det var det här EM:et de skulle få vara med och skina. Så att det är lite frågetecken på Slovakien också. Även om jag tror att de absolut kan hota England nu i premiären på hemmaplan och absolut vinna eller komma före Skottland och Slovenien. Så att hota England om första platsen, det tror jag blir för tufft. För England är bra i kvalen. Vilka håller du som bästa hund i loppet om andra platsen? Jag förstår ju att Slovakien är favoriter i kampen mot Skottland och Slovenien.
Även om det faktiskt inte skiljer speciellt mycket mellan de här lagen. Det kommer bli oerhört jämnt om den här andra platsen mellan just Slovakien, Skottland, Slovenien. Slovenien är inte heller ett helt oävet landslag. Också Sloveniens fotboll på frammarsch. Man börjar få upp större och större spelare som spelar i större och större lag ute i Europa. Se upp lite för Slovenien skulle väl kunna säga. Samtidigt vet vi också att Skottland alltid svårspelade. Gjorde ett jättebra EM-kval, var på vippen på att ta sig till den här kvalplatsen för att kvala sig in. Och slog sig med Irland framförallt då. Det ska bli riktigt fint att se det där derbyt också, England-Skottland. Ja. Men Skottland gjorde en jättebra match mot Tyskland till exempel i det här EM-kvalet. Så svårt landslag, jättesvårt att säga hur det kommer gå om den här andra platsen. Men om vi nu är överens om att England bara ska vinna den här gruppen, varför rekommenderar man inte 1,35? För att jag tycker att det ändå fortfarande är lite för lågt. Och som vi nämnde tidigare, det här tränarskiftet, hur kommer det slå ut? Hur känner de engelska spelarna? Jag tycker att det ändå står rätt 1,35. Ja, jag håller med. Det är nog rätt odds, men ingenting att spela. Det är för lågt för mig ändå. Och en poängförlust tidigt i kvalet, då börjar det blåsa om Sam. Ja, kanske får byta i halvtid. Mm. England lär vinna grupp F, men 1,35 är ingenting vi rör. Grupp G tillhandahåller hela VM-kvalets mest intressanta dubbelmöte, tycker i alla fall jag. Det är Italien mot Spanien. Ett Spanien som också har bytt förbundskapten Vicente Bosch ut, in med Julen Lopetegui, som har varit i spanska U-landslag förut, kommer senast från Porto. Vad tror du det här förbundskaptensskiftet betyder för spansk landslagsfotboll? Som en vårvind in i spansk landslagsfotboll. Jag vill ha sett en liksom en mer tydlig generationsväxling de senaste åren. Det är klart att det är svårt att ta bort liksom spelare som är etablerade i storlag. Men det finns så mycket talang i spansk fotboll. Och det, precis som Olen Klint var inne på tidigare när vi pratade om Tyskland, så borde man ha kunnat gjort det här generationsskiftet, det här med att pytsa in liksom talang hela tiden, sakta men säkert, snarare än att liksom behöva stå här nu och göra en större grej av generationsskiftet. Men det vi vet är att det är ett spanskt landslag, oavsett, säg att de har 40 spelare, oavsett vad de ställer upp med för lag, så borde de kunna vinna den här gruppen. Mm. Ja, men jag tycker det känns väldigt fräscht med det här bytet. Jag var kritisk till Del Bosque innan EM-turneringen. Jag tycker att han har gått runt på för få spelare. Jag tycker att han har haft en alldeles för enkelspårig taktik. Det har varit väldigt mycket bollrullande utan tempo. Spelarna har sett ganska lata ut faktiskt. Man fick ju också stryk just av Italien i EM på att Italien var det hungriga laget, det laget som sprang mer. Så att jag förväntar mig ett klart bättre Spanien här med ny tränare. Försvann de inte lite ur EM också, lite tyst sådär? Man pratade inte så mycket om det. Helt plötsligt var Spanien borta bara. Det kändes som att de var lite mätta också, spelarna på något sätt. Ville nästan ha lite semester där. Många spelare som har haft långa säsonger i klubblagen och gått långt i Europa som spanska lag alltid gör. Så att det var inte någon landsorg precis och i Spanien. Jag tycker man såg det redan i VM i Brasilien. Redan där så såg man trötta ut och lite nöjda ut. Man hade vunnit 3 raka mästerskap och var liksom... De var inte så sugna på det, verkade det som i alla fall. Så att jag tror att det här tränarskiftet kan ge en nytändning för dem, för det tror jag att de behöver. Jag tror att man försvann också ganska anonymt, för att den eran som slaktade rent hus under 6 år och tog 3 titlar hade ju också väldigt stor stjärnglans i Xavi, Iniesta, Torres, Puyol. Det fanns spelare som verkligen stack ut, Casillas. Det här Spanien som vi såg i somras var lite mer tystlåtet. Ja, det var det. Sen kan man ju också liksom spela in tröjorna här. Ska man kunna vinna en åttondelsfinal när man spelar i den här typen av tröjor? Nej, tröja? Det är tveksamt. Skönt att säga då. Helt rätt. Och av de stora favoriterna inför EM så höll jag Spanien som liksom det största frågetecknet över. Sen att man förlorar mot liksom ett hungrigare lag, det som du är inne på, jag tror verkligen att det handlar om det. Man får i alla fall chans till revansch nu då när Italien finns i samma grupp. Ett Italien som var väldigt ifrågasatt inför EM i somras, men som gav alla svar på tal. Här har ju också skiftats förbundskapten. Vad tror du det bytet kommer betyda? Inte speciellt mycket om man kollar inledningsvis. Alltså om man ser på själva
startelvan och liksom truppen som man tar ut. Klart är att italiensk landslagsfotboll har ett stort behov av generationsskifte, men det är ett generationsskifte som man också är lite rädd för. För de här spelarna som då ska ta över efter de redan etablerade Serie A-spelarna, de har inte spelats in i seniorfotboll riktigt än. Alltså det, i Italien så tar det lite längre tid innan man liksom etablerar sig i seniorfotbollen, vilket gör generationsskiftet på landslagsnivå också betydligt, betydligt svårare. Kollar vi på startelvan bara i genrepet inför VM-kvalet här mot Frankrike, då var det mer eller mindre samma startelva som spelade i somras. Men det Conte kunde göra med de spelarna, det var ju att motivera dem. Han stod där med piskan. Det är han ju kanske, ja, om inte bäst på i världen, så i alla fall en av de bästa. Nu kommer Ventura in, Torino, det är mycket Torino här i det här, men Torinos tränare, jätterutinerad tränare, stor erfarenhet från klubblagsfotbollen i Italien. Spelar en ganska taktisk fotboll, alltså tillbakadraget och sen ställer man om snabbt. Det har vi sett i Torino de senaste åren. Det går undan när Italien ställer om, och det gjorde det också igår mot Frankrike. Men det känns inte som ett lag, om vi ser här och nu, som ska ha någonting att göra med 2018, Ryssland, vinna VM och göra. Däremot så ska man ju vara så här stora favoriter till att i alla fall komma två. Fördelen för Italien skulle jag säga, det är ju att man byter tränare. Alltså man gör ett skifte, men det händer inte så mycket. Ventura spelar ju med exakt samma 3-5-2. Han väljer samma spelare rakt igenom, och de här spelarna är på sin topp. Det är bra spelare. Så det blir inget generationsskifte, och det kommer inte vara som att komma till ett nytt lag för spelarna som blir uppkallade. Däremot, som Thomas är inne på, hur kommer det se ut om 2 år? Det är ju det som är den stora frågan, och där har ju Italien att jobba med. Så att de ska ju absolut problemet är att de här nyckelspelarna, det är helt säkert på att du håller med om, Daniel. Alltså de här nyckelspelarna, man tar Juventus backlinje, vi tar målvakt, en hel del av mittfältarna som faktiskt nu spelar, typ De Rossi som verkar vara en kugge redan i det här landslaget. Om 2 år i Ryssland, då är de 2 år äldre. Hur bra är de då? Ska inte det här generationsskiftet börja ske redan nu? Jag tycker att det är liksom lite, återigen, lite italiensk bakåtsträvande. Verkligen. Att välja Ventura och att gå på den säkra vägen, en som kan den här 3-5-2-kontotaktiken. Graziano Pelé, han vann den interna skytteligan under EM-kvalet på 3 kassar. Vem ska göra målen det här kvalet? Ja, uppenbarligen samma, eftersom han startade igår bredvid Pelle som fortfarande är kvar. Så att det är inget nytt egentligen i det här landslaget. Så att det är väl samma, det är väl Graziano som ska nicka in dem i det här kvalet också. Det som ska göra i kollektivet, återigen, för Italien, det låter tråkigt, men det finns inga stora nyckelspelare, det finns inga stora stjärnor som sticker ut. Verratti kom ju dock in i laget, just. Verratti som saknades under sommarens EM. Mm. Han gör ju det. Med nummer 10 ska sägas också. Han blir ju den stora stjärnan, om man bortser från liksom den här Juventus-backlinjen och så. Stora stjärnan i det här laget. Det är jättepositivt, men man saknar det yngre, det som kommer upp. Men de som såg Italien då verkligen slakta Spanien i somras och som kanske sneglar mot 2,75, gör man fel i det? Nej, kanske inte. Samtidigt känns det som att Conte-faktorn ändå är ganska stor i sammanhanget. Inget ont om Ventura, men Conte är Conte. Då har ju till och med den engelska publiken fått se nu här med ett par raka segrar för Chelsea. Så att, jag är neutral här också. Tycker att oddsen känns korrekta. Spanien har ändå en klart större bredd, och jag tror att det bytet är på kort sikt mer nyttigt för Spanien. Mm. Jag tror att Italien kan bli något sämre utan Conte. Israel har ju tagit en hel del poäng i de senaste kvalen, men visst känns det som att det kommer vara ett ganska stort gap från Spanien och Italien poängmässigt ner till övriga lag. Ja, minst sagt. Det syns också på oddsen tydligt här. De har verkligen tagit höjd för att det är 2 lag som kommer göra upp om det. Och även Albanien gillade vi ju bitvis under EM. Framförallt väldigt svårslagna hemma. Väldigt tajt fotboll, släpper in få mål, så att jag tror att både Italien och Spanien får kämpa på bortaplan mot Albanien. Och det är just det som gör att Spanien ska vara så klara favoriter också, att Italien är ju sällan det laget som går ut och vinner mot Albanien med 4-0. Det kan ju Spanien göra. Italien brukar ju ofta gneta sig vidare. Man gör jobbet, men inte så mycket mer. Så därför kan det säkert bli något poängtapp på bortaplan här, medan Spanien har en mycket enklare väg med deras fotboll, så att Spanien ska vinna den här gruppen för Italien. Ändå. Spanien ska vinna gruppen, men ingen rekommendation. Nej, inte tror jag. Jag håller med Daniel helt klart att oddsen verkar sitta rätt här.
Nej, vi har ju verkligen några riktiga godbitar tycker vi, med framförallt Frankrike att vinna. Mm. Så att vi ska inte kastas över för många spel här, så att jag står över. Och med det så stänger vi av spelare för spelare. VM-kvalet står alltså för dörren och drar alldeles strax igång. Extra fokus såklart på tisdagens match mellan Sverige och Holland på Friends Arena. Lycka till med spelen.